Hej och välkomna till dagens lunchkonsert med Marinens musikkår och en brasskvintett ur densamma. Vi har under denna speciella tid, covid-19-pandemin 2020, fått möjligheten att via Region Blekinge spela in lunchkonserter och sända på scenkanalen.se. Det är vi mycket tacksamma för, att kunna sprida vår musik till vår publik på detta sätt under denna tid. Idag ska vi inleda med fransk barockmusik, ett rondo. Varsågoda! Vi hörde just ett litet rondo av den franske barocktonsättaren Jean-Joseph Mouret. Detta lilla stycke är kanske det enda som egentligen har överlevt honom. Och tycker ni att ni kände igen det, så kan det bero på att ni har varit på bröllop. Där framförs denna musik väldigt ofta som in- eller utgångsmusik. Josef Horowitz är en världsberömd pianist, men det är inte av honom vi ska höra musik, utan en med samma namn, en brittisk-österrikisk tonsättare. Född i Österrike, men familjen som var av judisk härkomst valde att flytta till England i mitten på 30-talet. Där växte han upp, klassiska musikstudier, men också andra studier vid Oxford och i London, och kom att komponera en väldigt massa scenmusik, men också mycket musik för blåsare, blåsorkester och så kallade brittiska brassband med bara mässingsinstrument. För sättningen brasskvintett har han skrivit en music hall suite. Music hallen, ja, vad var det? Jo, det var en lokal dit britterna tog sig för att förlusta sig. Man kunde sitta och äta och dricka och röka och ha det riktigt gött, medan det försiggick allehanda underhållning från scenen. Det kunde vara populära sånger, det kunde vara varietéartister och vad som helst lite grann. Väldigt populärt 1850 till 1918. Just 1918 tog England och övriga världen ett djupt andetag och började på någonting nytt. Då dog den eran ut. Så här kommer det tre satser ur en så kallad music hall suite av Josef Horowitz. Varsågoda. Thank you.
Music Hall Suite, inspirerad av dåtidens krogshower i England i slutet på 1800-talet, skrevs 1964 av Josef Horowitz. Nu till lite svensk musik med svenska förtecken och ljudbilder. Nils Lindberg, Dalarnas egna kompositionsstjärna. Mycket personlig stil som har gjort att han har blivit spelad väldigt mycket även utanför Sveriges gränser. Han är grundad i studio för bland annat Lars-Erik Larsson på Kungliga Musikaliska Akademin i Stockholm. Sen kan man lägga till bredden att skriva arrangemang och samarbeta med storheter som Duke Ellington, Judy Garland, Alice Babs. Då får man en grund att stå på som heter Duga. Ur hans komposition, sju dalmålningar, så ska vi få höra en visa som sjöngs och nedtecknades då av Nils Lindberg. Den sjöngs av Torn-Erik. Han var skomakare och hantverkare. Torn-Eriks visa, Nils Lindberg. Varsågoda. Thank you.
Torn, Eriks visa av Nils Lindberg i ett arrangemang för brasskvintett. Just ensembleformen brasskvintett kom att bli en brittisk tonsättare som så att säga befäste vilka instrument som är med. Det är ju två trumpeter, en trombon, ett valthorn och en tuba. Och brittiske tonsättaren Malcolm Arnold, ja, hans sätt att skriva för just då bland annat tuban i början, det var ju helt nytt som vi kommer att få ta del av ganska strax här. Vittnesmål säger att dåtidens musiker, bläckblåsare, fick svettas en hel del. Det var ganska så komplicerat helt plötsligt, livet som musiker. Så här beskriver en berömd trumpetare som heter John Wallis första satsen ur Malcolm Arnolds brasskvintett som vi strax ska få höra. Det börjar med att några trumpeter beter sig som ett par galna, glada uttrar som far omkring i vattnet. Deras dåraktiga beteende kommenteras av en trio kloka apor bestående av en sober klang av valthorn, trombon och tuba. Hur som helst, det dröjer inte länge förrän de kloka aporna bestämmer för sig för att hänga på uttrarna istället. Med detta stycke så tackar vi för att ni har lyssnat på oss här idag och vi ser fram emot nästa veckas lunchkonsert med här från Region Blekinges lilla musikstudio där vi kan sprida musik under pandemin 2020. Tack för att ni lyssnade och här kommer första satsen ur brasskvintett av Malcolm Arnold. Thank you.